Release me. Jag ska släppa loss dig, men inte släppa dig. Tänk dig nu att du vore mat-Tina. Vi struntar i all mat och allting runt omkring. Men receptet på att få en sån här listetta, hur låter det? Oj, tar du din? Ja. Jag tar min. Nej, men jag har bara gjort det jag älskar att göra. Och jag tror det är viktigt att man alltid gör det man själv vill. Mm. Och om vi tar receptet på att gå vidare som idoletta, hur låter det? Vilka frågor. Alltså jag tror det är alltid viktigt att lyssna på sig själv och bara liksom tro på det man gör. Och då tror andra på det också. Bra svar, vet ni vad? Folket, ska vi säga grattis till USA-ettan, Idol-ettan, Agnes!